Vad tyckte du om matchen? Ja, den var hyfsat svängig. Det gick lite från, till och från så där. Vi fick inte riktigt till det och de bet sig kvar. Och det var tufft in på målsnöret tycker jag. Hur var det att spela mot dina gamla lagkamrater? Ja, det känns lite sådär. Det är väl sådär. Man har ju gjort några säsonger där så att man är lite färgad. Så att, men samtidigt nu är man här i golf och det ser så jäkligt gött med. Så kan det vara. Tack så mycket. Tack. Men det där blir bra. Vad tyckte du om matchen? Ja, det var en ganska svår match. Lindesberg gjorde en bra insats och vi fick kämpa länge för att vinna den här matchen. Mm. Vad tyckte du om din egen insats? Jo, det gick ganska bra idag. Vi hade ganska bra anfallsspel hela matchen tycker jag, så att det flöt på ganska bra. Underskattade ni Lindesberg? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker Lindesberg gör en bra insats faktiskt. De är så här duktiga. Det är bara att de har haft lite svårt under säsongen hittills. Tack så mycket. Tack.